Kevin Lidström, välkommen till Lagstad BK. Ja, tack så mycket. Jo, du har ju valt att lämna Surahammar för spel i Lagstad BK i varje fall de här två matcherna den här veckan mot Skedvesäter och mot Hallstahammar. Vad är orsaken till att du rör på dig? Vi var spelledare nu i veckan med Surahammar och vi kände att det skulle vara bra för mig att få in några extra matcher. Hur kom det sig att du hamnade här i Avesta? Ja, det var min morbror Micke Eriksson som är sportchef här som har ringt och tjatat på mig lite grann och komma hit och spela några matcher. Du har ju varit nu fem eller om det är sex säsonger i Sverige och spelat. Först var du med Västerås i 18 lag tror jag. Sen har du lirat i Arboga, Enköping och Surahammar i ettan. Vad tycker du att du har lärt dig under de här åren? Det mesta som jag har lärt mig det är väl att eller mest blir jag van med att spela på stor rink. Det är väl det som har varit den stora omställningen när jag flyttade hit från USA. Och sen har jag liksom utvecklats generellt som spelare också. Allting. Alltså spel med puck och självförtroende och sånt här har utvecklats. Ja. Jo, som sagt, du har ju spelat nu under 13 matcher med Surahammar och ni har ju tagit en vinst bara. Vad har du för förklaring att det har gått så knackigt för laget? Vi har väl inte riktigt hittat varandra i laget skulle jag säga. Och sen har vi väl inte orkat med tempot i hela 60 minuter i alla matcher. Så vi ligger liksom bara precis på gränsen där. Till att ta poäng i matchen alltså. Och hur mycket speltid har du fått i de här matcherna? Det har varit lite varierande faktiskt. Vissa har det inte blivit någonting alls. Och sen andra matcher har varit ordinarie och spelat. Jag tycker att det känns som ett misslyckande att du får ta ner det nu i en division lägre? Nej, det ser jag inte. Jag ser det som en stor möjlighet att kunna få lite tillbaka lite självförtroende och ta klivet upp igen. Var det svårt eller lätt beslut att komma hit? Det var ett lätt beslut tycker jag. Speciellt när spelschemat ser ut som det gör just nu och vi är spelledare den här veckan så. Förra säsongen så möttes ju Surahammar och Avesta i den här kvalserien till Division 1. Och du var ju med de här två matcherna. Vad kommer du ihåg från mötena mot Avesta? Jag kommer ihåg att Avesta var ett ganska bra lag. De hade högt tempo, tyckte jag. Men jag tror faktiskt att vi var snäppet bättre i de matcherna. Ja, ni vann ju båda matcherna mot Avesta. Anders då, vad känner du till om årets upplag av BK? Inte så jättemycket faktiskt. Det är bara det lilla som Micke har talat om för mig. Du kommer göra din första träning här ikväll. Hur pass svårt tror du att det blir att spela match redan imorgon tisdag? Det återstår lite att se. Jag känner mig taggad i alla fall. Och jag känner mig redo för match. Okej, vem hoppas du att kunna bidra med? Jag vill ju kunna utveckla min offensiva sida lite grann. Så jag kommer försöka vara mycket offensiv och ta upp pucken snabbt då. Vet du någon vilken backkollega du får spela ihop med? Nej, det har jag inte fått reda på än. Det är alltså match imorgon mot Skedvesätare. De har ju ambitionen att ta hem den här Division 2-serien. Vad tror du att det blir för matchbild? Jag fick höra lite från Stefan nu att de hade lite blandade resultat i matchen. Så är det matcherna som de har spelat. Så jag hoppas att att det blir en jämn match och att vi kan ta poäng mot dem. Ja, tack. Tack så mycket.